God morgon, välkomna tillbaka till en ny video. Nu åker vi vidare, klockan är typ 6:30 på morgonen och vi har packat ihop allting och ska snart rulla vidare mot Ullared. Alltså det här är helt sjukt, jag har redan varit där 2 gånger i år. Vi har precis sagt hej då, folk har dragit till jobbet, Leon har fortfarande kvar. Jag bara tittar, jag bara, nej helvete, min fucking badmadrass. Jag är liksom Tetris packat klart bilen. Fan! Oh. Dock känns det att hösten är här nu, så att ni har kollat på massa sommarvloggar fram tills nu liksom, nu börjar hösten. De här vloggarna är från Halmstad som har kommit upp och hos min pappa. Jag tog lite semester här på typ några veckor och har bara filmat och inte redigerat, så därför har det blivit lite förskjutning i saker och ting, men så är det ibland. Men ni får massa videos nu. Nu jävla ska jag. Alltså vad fan. Jamen. Vad fan. Nu ska jag hit med mamma för första gången. Alltså hon har varit här tidigare, men det här är första gången där hon inte bara går in, hämtar en grej och går ut. Jag är jättetaggad. Mamma uppdaterar Facebook. Det här var också helt så här, egentligen oplanerat. För mamma bara, ska jag åka till Ullared? Och jag bara, ja. Åh, varför inte? Nej men kolla, nu är vi ju inne. Och det är typ nästan ingen folk alls som går på Ica typ. Nej men alltså, gudagåva från ovan. De fanns inne den här gången och det är Fudge Clean Blonde Conditioner och Shampoo. De brukar bara ha conditioner inne. Annars har de alltid haft de här små. Men de går åt så jävla snabbt. Och det var mycket bättre pris, 159 kronor styck. Jävlar vad nice. Nej men alltså vi jobbar ju på, vi har kommit till väskavdelningen. Stopp. Massa schampon och lite sådana behövligheter. Mamma har fan lyckats också. Är nöjd? Ja. Jag stod och tittade på den här sist. Jag tror jag ska hålla fast vid mitt beslut. Är det något annat ute efter mansen? Den här tittade jag på dock. Här är fan helt jävla tomt. Jag tror att de håller på att fixa ordning i sina avdelningar. Väskor. De här köpte jag ju förra året, svart och gul. Nej men alltså jag hittade en väska, 30 kronor. Måste se om det sitter bra. Jag ser absolut ingenting. Jag måste ha en spegel. Det är så att jag ska ta en till Emily också. 30 kronor. Det är dumt att skjuta, jag har väl haft en sån länge. Jag kör på det. Jag har hittat den tröjan jag har på mig fast det är gult och nu är jag på väg till plastsizeavdelningen. För att grejen är att de har börjat byta sortiment, även fast jag var här för typ någon månad sen, så det är nytt. Nej men okej, nu har de ju då flyttat hela plastsizeavdelningen. Det är sjukt vad de minner på så kort tid. Till G4. Varför ser det ut som att det är så mycket mindre kläder nu? Jo, för er som undrar, jag återkommer lite fort här. Jag har köpt den här kjolen här. Så jävla snygg. Riktigt stor den. Och så här superlång. Den ska, nu tog jag den största de hade. Ja men så att den var liksom så här riktigt jävla stor. Det är liksom... Yes. Det är roligt morsan. Nu sa ju mamma här att vi är snickersläge. Och när vi är snickersläge då betyder det att nu måste mamma få ta sig en kaffe. Annars så blir det krig. Vi sitter i sportbörren. Fan, klockan är bara 3. Det är helt otroligt. Ja, jag har fått ett jättejobbigt samtal från min pappa. Han mår inte bra. Ja, det är inte superfarligt så, absolut inte, men han har så jävla mycket motgångar och jag är så trött på att han ska ha så jävla mycket fucking motgångar hela tiden. Så att jag köper massa spel till honom. Sällskapsspel, för han kommer vara tvungen att vara hemma ett bra tag nu. Akuten vill inte ta emot honom, ingenting, han har jätteont. Han bröt nästan ihop nu när jag pratade med honom. Han hade tänkt att inte säga någonting eftersom att jag är på semester, men
Han har ramlat och gjort illa, väldigt illa, brutit massa ben i kroppen. Och vi vet inte så mycket mer än just nu. Jag är bara trött på all skit. Och jag är trött på att han ska ha så jävla skit. Så om jag är lite tysträ nu, så vet ni varför. Kul. Jag har hittat massa såna här olika. Och jag är lite sugen på det, men samtidigt så tycker jag att de kostar lite mycket. Det kostar för sig ännu mer annars. Här vill jag jobbmässigt. Satan vad bra. Eller ska jag ha den stora? Det är dumt om jag inte köper den stora. Den här ska jag ha jobbet. Nu ska vi se. Jag har mött upp min kära moder. Mikro. Ja, det var brödrosten där. Det är mikro du har skrivit upp. Det är om vi ska kolla måladukar och målarfärg. Nej. Jag vill ju kolla matbredor och sånt. Men jag känner såhär, nej. Jag kommer inte få hem skiten. Jag har ingen aning. Jag är förvirrad. Är det här så här termometer man trycker upp på stjärten? Anna. Är det som man trycker upp på stjärten? Vad äckligt. Men vad är det för... Jag vill ju veta vad... Där står hon i sin natural habitat. Mamma tycker ändå att det är helt okej inne på Ullared. Det är inget folk. Det är inget folk. Det är inget folk. Funkar för mig. Det är helt... Men det är, vi är här på en måndag. Alla börjar jobba. Alltså, folk är inte här. De har annat att göra. Klockan har tickat iväg och blivit lite middagstid och toaletttid. Jag har plockat ut de andra två studio lightsen jag köpte, för jag kom på att Emily har redan en och jag ville ha en annan, och det har varit billigare. Otroligt. Så nu ska vi sätta oss och käka. Vi ska räkna ut vad vi har handlat för hittills, om det är något vi ska plocka bort. Nu har jag låst in den i buren. Det ser verkligen ut så. Här kan man då exhibita. Här kan man gå och titta då. Här har vi en natural habitat rökare. Står hon med högsta hugget i ciggen. Deras ugnsbakade lax är magisk. Ja. Det blev en fantastisk lax. Den jag alltid tar när jag kommer hit. Och mamma tog en liten späda. En liten späda. Mm. Små gröna efter. Nej, men vad trevligt. Vi har kommit i inredningen och den här gången åker vi bil. Jag ser lampan. Oj, vad de håller på att rensa och ändra och allting för julen. Helt galet redan. Jag vet inte vilken färg. Matilda hade den svarta, den var skitsnygg. Eller ska jag ha den vita? Den gröna kommer jag tröttna på. Det är skrivet i sten. Fan! Tror mig, du kommer hit nästa år så har du fått in en beige. Ja, då kan jag ta en gröna. Men grönt är... Nej, nej. Det är så skönt och fint. Oh. En grön. Nej. För de står kvar. Nej. Otroligt. Oj, jävlar vad ljus det blev. Jag tror att man kommer till himlen. Men jag funderar här. Här är en massa lampskärmar. Ska jag testa? För till den där behöver jag en lampskärm. Eller ska jag bara sätta en stor glödlampa i den? Och sen en, ett sånt här skelett på. Som jag gör, ja, det här ja, lampskelettet. Absolut. Ingen skärm. Absolut. Men du vill till kassorna, jag vill hit. Alltså jag har lite för... Där, den här vill jag... Va, kostar den bara 500 spänn? Slokhatt. Solhatt. Slokhatt. Ska jag. 500 spänn, då är jag klar. Då har jag en fucking lampa. Oj, 99 kronor. Dra på lakan. Men jag vet inte om det var satin. Jag ska ringa Emily bara. Nej men hörni, jag har inte visat er allt, men jag har plockat på mig lite mer saker och lagt av en del saker. Nu är vi på matavdelningen och ska handla det sista. Vi ska med oss juice och bröd, tror jag. Ja. Nej men darlings, nu är vi framme i Åstorp. Vi har bilat i bara 1,5 timme. Det har varit lite ombyggnationer. Så nu ska vi fram, klockan är ganska mycket. Så jag tror jag fortsätter den här videon imorgon. God morgon. Vi kom fram igår. Och sen har vi bara pratat kapp. Mamma har inte varit här på 5 år. 3 år. Vi är i alla fall vaknat nu. Och har inga specifika planer för idag. Vi får se vad som händer. Pigg och vaken. Ja, för lite jag börjar matta. Med filten i örat. Ja,
Ja men fy fan, kan vi take a moment och kolla på min heta mamma. Söker man med stor plånbok. Stor down there. There she goes. Alla har såna problem med det utom jag. Fy fan vad jobbig. Det är bra Hampus, ska du vlogga lite? I klippan. Vi ska in på kors. Kors. Kox. Kox. Och köpa fika. Nej men. Vad ska vi inte göra? Nej. Kolla, så ska du filma du gör det. Fika är införskaffat. Otroligt. Eller vad säger Hampus? Wait on. Fortfarande singel? Tyvärr. Redo att mingla? Ja. Ska vi lägga ut en dejtingannons? Ja, det är bara att dra upp här uppe. Nu är vi inne i Helsingborg. Nu vet jag inte vad som händer. Jag vill ta mamma till en butik som heter Bali. Men nu ska vi till en in på Söder. Men det här är en galleria. Jag är bara här. Oj, kolla vad fan, nu har hon bråttom. Nästan så fick något i röven. Hon bara springer. Vad ska du ha för något? Kortison. Tog en svängen på normal. Ja. Alltså jag hittar den här. Nej vad fan, fel håll. Munspray. Otroligt. Man luktar ju bajs. Nej men gud. Oj, jag fick din näsa. Den var ju supertrevlig.